Unik pizza behöver unikt kött. Och därför ska jag träffa Pelle på Esplunda gård. För de har nämligen något riktigt speciellt. De har rapsgris. Hur många gårdar är det som håller på med rapsgris? Ja, det är ju 10 gårdar bara i Sverige. Och vi är ju jättestolta för att vara en av de gårdarna. Och det som är så extra kul är att alla de här gårdarna har i princip slutet kretslopp. Vi odlar vår raps på våra egna gårdar och föder upp grisarna på det. Här har jag en av våra rapsgrisar. Ja. Som vi har fött upp på vårt eget rapsgrisfoder. Och rapsen odlar vi själva. Vi odlar även den andra födan som de äter i form av korn, vete, ärtor och åkerbönor. Den unikitet som vi ser med rapsgrisfodret är att vi har en god tillväxt. Vi har framförallt en bra hälsa. De är pigga och glada. Den här är verkligen pigga och glad. Jag ser också stora skillnader på när jag får in en rapsgris. Och just det här med köttet är så här saftigt och mört så är det så mycket godare. Och det är helt fantastiskt att vi från våran gård kan bidra med det från början. Att vi kan först odla rapsen och sen ge rapsen till grisen och att det blir den smakskillnaden. Nu till något jag aldrig trodde att jag skulle få göra i Sverige. Prova vin på en svensk vingård. Hur är det egentligen att vara vinbonde i Sverige? Finns det många? Ja, det finns säkert ett 20-tal. Är det inte för kallt för att göra vin här i Sverige då? Det är lite en, tror jag, en felaktig uppfattning att det är så kallt. Sverige är ett nytt vinland. Mm. Förutsättningarna har ändrats, temperaturerna har ändrats, klimatet är ändrat. Plantorna klarar minst 25 grader kallt. Jaha. Men du har dessutom snö oftast när det är som kallast. Alltså den som är speciellt då här, det är ju isvinet. Och det gör jag från druvsorten Vidal. Och då skördar man de här druvorna mitt i vintern när det är minst minus 7 grader. Det är alltså ganska få ställen man kan göra det på. Men det är också det som anses vara det allra ädlaste och det förnärmaste man kan göra med en vindruva. Så om vi börjar med att smaka på Chardonnay. Mm. På höga höjder eller långt norrut så får de här lite mer krispiga, coola aromerna. Vilket vin tror du skulle bli bra till vår middag då? Ja, ni ska ju servera en pizza vad jag förstått. Mm. Jag känner nästan att melon skulle passa ganska bra. Ja, med tanke på att ni kommer att ha lite kött och så på pizzan så tror jag nog att du har gjort ett klokt val. Ja, men då kör vi på den. Ja, här skulle jag kunna vara hela veckan. Men jag måste tyvärr åka vidare. Ingen pizza utan mozzarella. Därför ska jag till Djursmejeri. Många kunder vet ju liksom inte att man kan göra mozzarella i Sverige ens en gång. Att det liksom inte är något som exklusivt görs utomlands i Italien. Det här kan man ju göra var som helst. Ja. Och många äter ju hellre en mozzarella på svensk mjölk om de vet att det finns. Ja, ja. Det är ju som muminkött där. Precis. Det måste vara pappa eftersom det är en stor klump. Och den trådar ganska bra, men den får gärna gå lite till. Här kommer de. Nej, men titta! Här kommer de. De små rackarna. De är jättefina. Nu tycker jag vi tar och smakar de här. Alltså färskare än så här blir det ju inte. Nej. Det här kommer bli perfekt till våran pizza.